Efter förra höstens stora framgång mot Portugal i Lissabon var det serverat för fin fotbollsfest. Nu, när Eusebio och hans lagkamrater kom på returbesök i Solna fotbollsstadion den 1 juni. Det här skulle bli säsongens match, och det blev det. Över 49 000 människor fyllde arenan. Efter de första minuternas snabbt växlande anfall började ritningarna stämma för Portugal. Intensivt uppvaktade av det svenska försvaret kunde Eusebio nå sina lagkamrater efter nya system, och snart kändes trycket mot Ronnie Peterson ända upp på läktarraderna. Det var en kyligt kalkylerad taktik bakom Portugals försök till revansch på svenskarna, och trots att man saknade sådana bronsmedaljörer från VM som Torres och Simors framträdde laget allt mer som synnerligen livsfarligt. Det bekräftades i 19:e minuten då Pinto nickade in bollen i mål och Portugal tog ledningen med 1-0. Det är ändå fel att säga att Portugal efter sitt mål hade fått ett grepp om matchen. Många lovande svenska angrepp kom till som svar på tal. Och nu kom den portugisiska taktiken öppet i dagen. Det handlade mest av allt om defensiv fotboll från deras sida. Med ett plusmål på fickan kunde man resonera så. Roger Magnusson på högerkanten försökte allt i sitt register som en dribblingskonstens mästare, men motståndarnas försvar bildade häck och det var nästan hopplöst för svenska bollar att hitta fram till målområdet en gång. Efter halvtidsvila blev det svenska laget skenbart överlägset sitt motstånd. Men ingenting tycktes hjälpa, trots det ena anfallet avlöste det andra. Portugal spelade på försvar och gjorde det nästan allt för raffinerad grad. Det blev också till slut orsaken till en av de mest dramatiska slutsekunder som svensk fotboll på landslagsnivå någonsin kunnat uppvisa. Skott på skott riktades mot det portugisiska målet, men antingen gick det bredvid eller tog det i trävirket. Men så, ja, ni minns själva. Kalabaliken framför Ameriko, den lustiga passningen från Turesson till Ingvar Svensson och 1-1 under den övertidsminut som domaren lagt till följd av Portugals maskningsmetoder i andra halvleken. Fotbollsstadion svimmade nästan av glädje.